Ja, kan inte jag få säga det? Ja. Vänta, hallå, ja? Hallå? Hej, vem pratar jag med? Hej, Kjell Eriksson. Hej Kjell, vad gör du för något? Jag sitter och tittar på Bingolotto i centrum av 8 miljoner staden i västra Sverige. Men du, alltså, jag försökte ju ringa dig förut och du svarade inte. Vad gjorde du då? Då var jag i duschrummet med hunden. Var det duschen med hunden? Nej, men han smällde inte i duschrummet. Nej, du, alltså, så du satt alltså på toa med din, vad heter hunden? Rocky. Han, det låter som han är ganska kavathund, men han var inte det då? Nej, det är en bra. Du, är det du och Rocky hemma ikväll eller? Ja. Ja. Kan du inte sätta dig bredvid Rocky nu och så går du fram och så viskar du i Rockys öra och så säger du: vet du vad? Husse har blivit miljonär. Ja. Jaså! Kjell, du har blivit miljonär! Grattis, Kjell! Årets första dessutom. Kjell, hur läget? Jo, det är bra. Har du svimmat av eller? Nej. Vad säger man? Vad är det första man säger när man har blivit miljonär så här på nyåret? Vad ska man säga? Jag står nu igen. Nej, det första gången. Ett jävla gott nytt år, Herman. Ja, ett bra nytt år. Ja. Kjell, klia Rocky. Men det är kul att man bor i centrum av 8 miljoner staden i västra Sverige. Och vad är det då? Just Mölndal. Såklart. Du, hälsa Rocky så hjärtligt. Vi har en till som kan bli miljonär här nu. Ja, så här i början på det nya året. Gott nytt år, Kjell, och grattis! Grattis, tack.